Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi vidare på uppgifterna från vittnen vid mordplatsen. Att det var 2 män i mörka rockar som lämnade mordplatsen. Vi fick via vittnen Lars och Yvonne reda på att det var en man med mörk rock, keps och lågskor som försvann upp för trapporna till Malmskillnadsgatan och sedan David Bagares gata ner. Så i denna del kommer vi verkligen reda ut mer kring denna man. Men varför lägga fokus på den mannen om det inte ens var han som sköt? Varför inte fokusera på gärningsmannen? Det är relevanta frågor, men det kommer att vara värt det. Det blir nämligen mycket mer intressant och avslöjande för hur Palmeutredningen har hanterat hela utredningen genom åren. Genom det får vi bättre förståelse för helheten. Så vi har en man i mörk rock och keps som står längre in på Tunnelgatan vid Dekorimas fönster i samband med skottögonblicket. Han kan eventuellt ha gått in där 10-15 sekunder innan paret Palme går förbi gärningsmannen vid Dekorima. Mannen med keps flyr sedan upp för trapporna och vidare. Men vad har nu detta med vår hjälte, poliskommissarien Gösta Söderström, att göra? Mycket. Det är nämligen här som den otroligt viktiga detaljen om vart och vem som stoppade poliskommissarien Gösta och hans kollega på Kungsgatan blir intressant och viktig. Vi tittar på vad Gösta själv beskriver om vad som hände när han först fick reda på att något hänt och hur han med sin 39-åriga poliskarriär uppfattar situationen. Gösta själv säger att det var vid Kungstornen. Det var den här vägen de kom körande, Kungsgatan upp. Plötsligt, i höjd med Kungstornen, rusar en man fram och stoppar bilen. Någon har blivit skjuten på Sveavägen. Så det var väldigt nära Sveavägen eftersom de snabbt slog på blåljus och inga sirener och sedan körde runt hörnet. Men det finns en detalj som är mycket viktigare i det Gösta säger. Han uppfattade att personen som stoppade bilen kommit från mordplatsen. Ja, Gösta Söderström och kollegan Ingvar Vinden patrullerade i bil 2520 Kungsgatan västerut. Och då vi befann oss i närheten av Norra Kungstornet stoppades vi av en man som kom utrusande i körbanan och omtalade att det varit skottlossning på Sveavägen vid Tunnelgatan. Min minnesbild av uppgiftslämnaren är att denne var i 40-årsåldern, över medellängd, barhuvad och klädd i en brun överrock. Jag antog att mannen varit i närheten av den uppgivna adressen och sedan irrat omkring sökande efter patrullerande poliser. Gösta antog alltså att det var en person som kom från brottsplatsen och var ute och letade efter hjälp. Detta säger Gösta med sina 39 år i tjänst.
Framöver kommer Gösta erkänna att han inte hann ta uppgifter på mannen utan att mötet gick väldigt fort och fokus hamnade på att ta sig till platsen så fort som möjligt. Något som Gösta senare har fått ångra när detta om vem som stoppade honom blivit en het diskussion. Från Palmeutredningens sida, den officiella, var det en taxichaufför från Järfälla Taxi som befann sig på Kungsgatan. En chaufför som hörde uppgifterna på radio och sedan skulle ha försökt stoppa Göstas bil på Kungsgatan. Så vi får börja med att kontrollera uppgifterna när det gäller taxichauffören med vittnespsykologisk kunskap som grund. Enligt utredningsmaterialet ska denna person heta Anders Andersson, vilket vid första reaktionen är ett väldigt vanligt svenskt namn. Vi tittar på det första förhöret som gjordes redan 4 mars 86. Det står antecknat som telefonförhör, men det framgår inte om eller varför personen ringer in 5 dagar efter mordet. Redan efter några rader tänds fler varningslampor. Under maskningen för yrke kan det inte stå taxichaufför. Antalet tecken skulle inte få plats. Sedan blir det märkligare. Skulle taxichauffören hört den andra taxichauffören när han larmade via Järfälla Taxi och sedan tittat sig omkring och då fått syn på polisbilen med Gösta under Kungsbron? Borde inte Gösta då ha varit på brottsplatsen efter någon minut eller 2 efter dådet? Han säger även att han såg polisbilen under bron, sprang ur sin bil, men han ändå stoppar Gösta innan bron. Som Gösta uppger. Märkligt. Men vad står det egentligen? Fick då syn på en polisbil under Kungsbron. Kungsbron är väl bron över till Kungsholmen? Det borde kanske en taxichaufför ha koll på. Den har väl inte flyttat på sig sedan 1986. Bron vid Kungstornen heter Malmskillnadsbron, vilket det säkerligen ska hänvisas till. Men om uppgifterna som uppges kommer från en taxichaufför så blir detta märkligt. Hela detta förhör är mycket kort och har mycket få detaljer om vad som faktiskt hände och som går att kontrollera. Samtidigt så finns det tveksam information, men framför allt ett händelseförlopp som inte stämmer med Göstas uppfattning. Men det kommer bli värre. Vi tittar på det andra och sista förhöret, från 13 mars 86. Nu ska taxichauffören uppge att han står på Kungsgatan i riktning mot Stureplan och omedelbart öster om Regeringsgatan. Nu har alltså taxibilen flyttat en bra bit ner på Kungsgatan, till en annan bro. Varför uppger inte Gösta att han blir stoppad här då? Eller skulle taxichauffören sprungit Kungsgatan västerut på chans för att sedan se och stoppa Göstas polisbil vid Kungstornen? Detaljerna i vad som sedan kommer är märkliga. Antagligen trodde polismännen honom inte genast och han fick sannolikt upprepa det hela. Det är mycket misstänkta, svepande formuleringar, har för sig, antagligen, sannolikt, flera måste hänt eller inte hänt. Inget som Gösta uppger överhuvudtaget, och de 20 sekunder som det här samtalet skulle ha pågått hade verkligen gjort att Gösta kommit ihåg fler detaljer om personen som stoppade bilen. Se själva på hur Gösta ingriper direkt när det anländer till mordplatsen, även om han är ute med ett reportageteam. Ingen tvekan i hederlige Gösta inte. Ja. De håller på att bråka borta vid Blommor, 2 jävla skinheads som håller på att rasera där. Då ska vi snacka till med dem. 70-25 köp. Som summering så är dessa vittnesförhör självklart uppdiktade. Det finns ingen taxichaufför. Taxibilen har flyttats längre ner på Kungsgatan för att det ska gå längre tid innan Gösta är på mordplatsen. Alla tidsuppskattningar i det andra förhöret handlar bara om att polis, Jan Lenninge, ska försöka få ihop någon slags tidsberäkning för alla händelser runt mordet med de borttrollade 6 minuterna, vilket såklart är en helt omöjlig uppgift som kommer visa sig många gånger framöver.
Men kom ihåg varför taxibilen flyttas just till bron vid Regeringsgatan. Det finns nämligen en poäng med det. Namnet Anders Andersson är självklart bara snabbt påkommet på en påhittad person för att det eventuellt skulle behöva gräva fram någon, vilket det kommer göra. Det får vi nämligen reda på när vi tar del av Göstas egna information från olika håll. Så vad säger Gösta själv om detta? Och hur har Palmeutredningen hanterat detta vittne? Det blir en uppläsning av det mesta som Gösta skrivit om personen. Därför det beskriver så mycket om hur utredningen sköttes. Taxichauffören Andersson är en mäkta besynnerlig figur i det här sammanhanget. Gösta Söderström har uppgivit att när han och Vinden patrullerade med sin tjänstebil på Kungsgatan blev de i närheten av Kungstornen stoppade av en upprörd man som omtalade att skottlossning ägt rum på Sveavägen vid Tunnelgatan. Deras minnesbild är att det var en civil person, i 40-årsåldern, över medellängd, barhuvad och klädd i en brun överrock. Söderström tog aldrig namnet på vederbörande, utan körde omedelbart till brottsplatsen. I juristkommissionens beskrivning av händelsen kan man läsa att de hejdades av en taxichaufför som uppgav att han hört på taxiradion att det var skottlossning på Tunnelgatan. Enligt Söderström innehåller detta 2 sakfel. Mannen i fråga sa inget om någon taxiradio och det framgick inte på något sätt att han skulle vara taxichaufför. Redan den 12 mars fick Söderström av polisintendenten Kurt Nilsson reda på att spaningsledningen hade förhört denne man. Det skulle ha varit en taxichaufför som från sin bil hört larmet till basstationen, Järfälla Taxi. Efter att denne Andersson såg en polisbil komma körande lämnade han sin position utanför restaurangen Good Old Day för att ta kontakt med besättningen i den polisbil som han sett komma körande upp för Kungsgatan. Söderström blev då nyfiken på om det var Andersson de mötte på Kungsgatan. Han lyckades få ta del av det aktuella förhörsprotokollet, men polisens talesman Ingvar Eriksson höll i pappret på så vis att mannens namn inte skulle röjas. Söderström uppsnappade heller inget om registreringsnummer, taxinummer eller liknande. Författaren Sven Aner har ägnat gåtan Andersson en närmare studie och bland annat talat med anställda på Järfälla Taxi, vilka för honom enstämmigt uppgivit att någon annan chaufför från Järfälla Taxi än Anders Delsborn inte befann sig i Stockholm city vid detta tillfälle. Någon Andersson kände man ej heller till. Det borde väl annars ha varit en enkel sak för polisen att sammanföra denne Andersson med dels Söderström och Vinden och dels med folk från Järfälla Taxi. Men någon sådan konfrontation har ännu ej ägt rum, i alla fall inte med Söderström. Identiteten på taxichauffören avslöjades först den 25 april 1989, då Hans Holmér vittnade i Göteborgs tingsrätt under tryckfrihetsmålet mot tidningen Proletären. Nu omtalades det att mannen i fråga, som vid mordtidpunkten var i 25-årsåldern, ej längre var taxichaufför, utan polisaspirant tjänstgörande i Jakobsbergs polisdistrikt. Även nu visade det sig att han var okänd av personal vid Järfälla Taxi. Mannens ålder stämde inte heller med Söderströms och Vindens minnesbild. Vidare kan man fråga sig om Anderssons hemliga vittnesmål kan åberopas som bevis för de officiella tidernas riktighet. Andersson påstås ha lyssnat på Anders Delsborns samtal till basstationen, ett samtal som torde ha avslutats strax före 23:23. Det förefaller osannolikt att han därefter ska ha hunnit med att informera Söderström och Vinden innan de ett fåtal sekunder senare, på väg till brottsplatsen, hörde ett områdesanropet som officiellt gick ut klockan 23:23. Det går inte ihop. Frågan är alltså fortfarande outredd. Som tidigare nämnts, när det gäller minnesinformation kan en mössa vara svart, blå, brun, grön och sedan ändras av olika skäl. Men en polisbil kan inte stoppas på 2 olika ställen i en specifik situation. Det handlar om semantiskt och episodiskt minne. Börjar det inte bli ett tydligt mönster i hur Palmeutredningen hanterar vittnen, både riktiga och påhittade?
En annan anmärkningsvärd detalj i sammanhanget är att en mycket känd journalist och Palmemordsförfattare kontaktat denna Anders Andersson, som Palmeutredningen grävt fram, för att bekräfta uppgifterna, utan att ens fråga varför taxibilen flyttade på sig mellan förhören. Eller att uppgifterna inte stämmer med en poliskommissaries. Är inte det något man kan försöka få en förklaring på? Journalister kanske arbetar på olika sätt, men det här är verkligen något att ta med sig framöver. Enligt många andra än journalisten så har denna person varit okänd i alla år. Men vem skulle inte vilja vara hjälte och vara den som såg till att polisen var först på plats vid mordplatsen när statsministern blev mördad? Är det någon med ett riktigt starkt motiv till att inte träda fram? Men ännu märkligare, varför skulle Palmeutredningen hitta på en person som stoppar poliskommissarien Gösta Söderström och samtidigt riskera att det avslöjas? Det är mycket vågat av Palmeutredningen. Det kan bara betyda att de är väldigt övertygade om att den personen aldrig kommer att träda fram självmant. Så om vi hypotetiskt kopplar ihop vår jakt på en person från mordplatsen med mörk rock och keps som senast ses springa ner David Bagares gata och använder informationen i det andra förhöret med den påhittade taxichaufförens placering på Kungsgatan tillsammans med poliskommissarien Göstas uppfattning om att en privatperson som uppfattades komma från mordplatsen, så kan man fundera på vem det skulle kunna vara. Som tur är finns han redan i utredningen och funnits där ända från första dagen. Men det tar vi i nästa del.